Tjena allihop och välkomna till en ny video. Och idag ska vi möta Sveriges bästa FIFA-spelare, Ivan Lapagne. Och som många vet är jag hyfsad, i alla fall ganska bra på FIFA. Så att jag tror och hoppas att det kan bli lite jämnt, att han har en chans. Nej, men allvarligt, vi ska möta Ivan Lapagne, Sveriges bästa FIFA-spelare. Jag tror han är topp 5 i världen också. Så att det här är mitt lag, fått in Yaya Touré, som ni fick se i förra FIFA-videon. Så att Ivan Lapagne, Sveriges bästa FIFA-spelare. Nu kör vi. Okej, Boras, Team Boras. Och okej, jag tror jag har invitat rätt kille. Men det här är hans lag. Kanté på anfall, Dybala på innermitt. Dock tror jag han byter dem in-game. Men trodde han skulle ha Ronaldo, Messi, ni vet, hela köret. Men tydligen inte. Ja, nu byter han det, okej. Så att Sveriges bästa FIFA-spelare, vi får se om han har en chans. Jag kommer förlora med 10-0 i den här matchen. Jag har tur om jag gör mål i den här matchen, ärligt talat. Ska jag inte vara för... Okej, här kör vi. Aj. Jag känner redan att han gör 1-0. Då är jag Matic. Klart som fan vi inte får botten, för det får vi aldrig annars heller. Ni vet, jag inte ens... Och vi får bort bollen, vi har rört bollen till och med. Bra Matic, okej, kontringen. Tillbaka, titta vad bra vi spelar nu. Diego Costa. Vi har ju för fan... det tar jag som den hetaste målchansen hittills. Diego Costa, närheten av hans målvakt. Vi har ju det här, vi vinner ju den här matchen med 3-4-0 känner jag just nu. Bra, och här kommer Diego Costa, ni ser. Nu är det vi har övertaget. Titta. Vad fan. Han skär ändå in och... Jajamän, det läste vi. Bra, Kanté. Jättebra. Titta, vi har matchen. Han har inte gjort målen. Bra, Aguero. Bra. Vad fan nära det var att vi fick en målchans. Det är det att jag vet ju fan... Aj. Han skjuter väl bra, Luke Shaw. Grejen är att jag vet ju fan vad han ska göra varje gång, så det är svinsvårt. Han lägger den. Och så bara vänder han sig om nu. Det vill ju göra han inte, han lägger in den. Hector Bellerin. Han står ju där, Hector, varför? Han lät den ju gå in, Bellerin. Det är så orättvist när man sitter och har hela matchen. Vi spelar helt okej. Vi har varit i hans straffområde 2-3 gånger nu redan. Här kommer vi. På kanten. In i mitten. Vi spelar ändå alltså helt allvarligt. Nu spelar vi ändå helt okej. Varför kommer Courtois ut? Den här matchen är jävla riggad. Hur kan du missa bollen? Det är som om han vill dra utvisning och skiter i matchen där. Missade han bollen? Det är ju det att han vet ju precis vad han gör, den där killen. Så han kommer ju bara lägga in den för det är kul. Japp, precis. Bra, Aguero. Vi drar ett skott. Jajamän, Aguero 3-1. Vi ger inte upp. Vi ska fan vinna matchen med 5-3. Bra, Aguero 3-1. Paus 3-1. Anissi, för sig. Vi har ett skott, men ändå. Hade kunnat gjort ett till. Bra, Aguero en mot en. Vi vinner det. Bra, Aguero. Bra, Matic. Jättebra, okej. Var har vi Aguero? Där. Bra nu, kom igen Aguero. Bra Aguero, in med den. Måste vi börja anfalla, han har ju backat hem. Han vill ju ge mig en chans, kom igen nu Aguero. Bra. Kom igen Matic, domman. Hur fan kan det inte vara straff? Vi har ju inte haft, vi kör ju ändå offensivt. Vi har inte haft någonting senaste. Bra, okej, kom igen nu. Nästan bara som man ska skjuta, bara få ett skott på mål. Bra, okej nu. In med den. Där har vi Sergio Aguero, ingenting. Det var då fan vad han Matic inte var bra. Bra så. Kevin De Bruyne sista. Jag fattar inte att man ska avgöra matchen så där. Men i alla fall 3-1. Ändå helt okej för mig mot Sveriges bästa FIFA-spelare, så att kunde förlorat om jag inte koncentrerade mig ordentligt när jag gjorde 3-0, förlorat med typ 10-0. Istället gjorde Aguero 3-1, så att 3-1, helt okej, kunde förlorat med 10-0, så 3-0 helt okej. Sen kan ni även checka in Ivans kanal, länken till den kanalen finns i beskrivningen, för han gjorde också en video om just den här matchen när vi spelade. Så att om ni vill se hans reaktioner och vad han tänkte under matchen,
Gå in och kolla den videon nu, så ses vi i nästa video och ha det!